Hej Martin! Hej! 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 Ja, nu ska vi snacka koldioxidbudgetar och omställning. Martin Wetterstedt, du är ju forskare på Uppsala universitet och även energisakkunnig på Energikontoret i Mälardalen. Koldioxidbudgetar är din melodi. Vad är det och hur fungerar de? Ja, en koldioxidbudget utgår då från ett globalt utsläppsutrymme som är framräknat av IPCC. Och genom att fördela det då i enlighet med Parisavtalet så får man fram hur mycket ett land kan släppa ut. Och också då kan man bryta ner det till kommunnivå så att säga. Så man kan räkna fram hur mycket en kommun kan få släppa ut från och med nu fram till egentligen slutet av århundradet. Har alla kommuner en koldioxidbudget idag? Ja, man kan säga att man kan räkna fram en koldioxidbudget enligt den metoden som vi använder för alla. Men det är också viktigt att en kommun liksom äger ett engagemang i frågan så att de säger att vi vill följa en koldioxidbudget eller sträva efter att följa en koldioxidbudget. Så det beror på hur man definierar det. Kan man inte bara tilldela en koldioxidbudget till en kommun och säga följ det här? Ja, men precis, det skulle man kunna göra. Men det är ju viktigt i och med att det inte finns något bindande lagrum så att säga, inom Sverige för hur mycket utsläpp man får släppa ut. Så är det ju viktigt att kommunen äger den här frågan. Och gärna då tillsammans med lokalsamhället. Som i Uppsalas fall med Uppsala klimatprotokoll där man tillsammans säger att vi vill försöka nå det här och ha med sig en stor del av arbetsgivarna och så inom kommunen. Just det. Jag tänker på det här med utsläppsminskningar då. Nu har vi haft pandemi, eller vi är fortfarande i det. Och då har vi ju förändrat vårt beteende ganska mycket åt rätt håll. Vi har slutat flyga till exempel. Det här vill man ju hålla i när pandemin är över. Hur ska vi tänka för att inte bara halka in i våra gamla fossildoftande ljudspår igen? Just det. Ja, det är en bra fråga. Det är ju en stor utmaning förstås och det gäller ju kanske att hitta lite innovativa sätt då för att hitta nya affärsmodeller och liknande lösningar för att kunna kanske jobba mer hemifrån eller ersätta de här flygresorna som man gjorde förut med att semestra på hemmaplan eller göra andra saker. För de representerar en del av systemet som går att ändra ganska fort så att säga, medan andra saker kan ta längre tid att ändra. Just det. När vi pratar om omställning pratar vi ju jättemycket om elektrifiering. Alltså vi ska åka elbil istället för fossilbil och sådär. Men kan vi liksom tuffa på i vår gamla vanliga livsstil bara vi tweakar varje del lite grann? Att vi äter baljväxter istället för kött och vi åker tåg istället för flyg. Och liksom, räcker det? Eller måste vi ställa om hur vi tänker lite mer? Ja, det behövs ju både liksom bytas ut till nya förnyelsebara drivmedel till exempel och elektrisk drift så att säga. Men man behöver också minska. Vi ser ju som Uppsala växer och alla har ju talat om effektproblematiken och kör vi lika mycket i framtiden så behöver den elen komma fram och det är en stor utmaning i sig. Så jag tror det finns ett nytt begrepp som kallas sufficiency där man liksom tittar på men hur kan vi uppfylla våra behov fast inom planetens gränser lite mer konkret så att säga. Ställa om i båda ändar. Mm. Precis. Vilken typ av omställning behöver vi se på kort och på lång sikt för att nå klimatmålen? Ja, men det är just det där att vissa saker kanske vi kan göra lite genom att vara lite smarta, genom att ändra beteenden med de systemen vi redan har. Man skulle kunna göra ett tankeexperiment att man fördelar de bilarna vi hade till exempel. Så att de som kör långt tar de effektivaste bilarna och de som kör kort varje dag tar de som släpper ut mest. Liksom. Bara där skulle man kunna spara en del. Men sen så är det förstås elektrifieringen och andra saker som bostadsbeståndet eller byggnadsbeståndet som måste energieffektiviseras. Men det är ju en ganska trög process. Så det finns exempel på vi måste hitta de områden vi kan ställa om snabbt och sen så måste vi jobba på storskaligt som Fossilfritt Sverige gör till exempel med ställa om industrin och liknande. Just det, men nu ska vi inte lägga för mycket ansvar på individen här kan jag tycka. Men samtidigt om man är till exempel en väldigt klimatengagerad Uppsalabo då kanske man vill göra mycket. Vad är det viktigaste man kan hugga tag i, tycker du? Ja, men det gäller ju att börja med de stora utsläpp man har så att man inte gör symbolhandlingar så att säga. Och att
köper lite ekologisk frukt till exempel och tror att man tar bilen till affären. Liksom. Utan jag tror att är man en klimatengagerad medborgare så har man ju redan dragit ner på sitt flygande. Kanske åker tåg på semester till stor del i alla fall. Bilåkandet kanske man försöker minimera. Så det gäller ju att hitta de stora utsläppspunkterna. Sen så är det ju så att det är en stor del av befolkningen har ett ganska klimatsmart levnadssätt idag. Det är många som aldrig flyger till exempel en gång per år eller vart tredje år. Så det gäller att hitta liksom, vad man kan bidra med. Och sen så är det en del som är beroende av hur samhället ser ut idag. Så att säga. Så man har en del indirekta utsläpp kopplat till att man tar del av sjukvården och olika system. Som man inte kan rå på själv. Liksom. Nej, precis. Men då kanske man ska göra en klimatkalkylator till att börja med då, för att se vad man kan rucka på. Precis, det är jättebra. Och kanske inte rättfärdiga de stora utsläppen med att kanske källsortera. Precis, precis. Det gäller att identifiera vad som är stort och smått. Ja, just det. Ja, men nu har vi koll. Tack Martin. Tack så mycket. Tack.